Det lär ha jagats bisonoxar från tåg i USA. Vi ska dock inte jaga några bisonoxar, utan istället följa med en bison med 600 mm spårvidd på en färd på Munkedals järnväg. Denna lilla järnväg kom till redan 1895. Munkedals pappersbruk hade då redan funnits i 20 år och behövde en drygt 5 kilometer lång transportled för papper från bruket och ner till den nyligen anlagda hamnen i Saltkällefjorden i den inre delen av Gullmarsfjorden. Sveriges enda riktiga fjord. Med tiden byggdes det upp ett flertal byggnader här i hamnen som en gång i tiden var så full av liv. Försök att se genom gräs och sly och se spåren av hur det en gång var här. Tidigare hade transporter skett med hästdragna vagnar till hamnen i Saltkällan. Vagnar som på försök senare kom att dras av ett landsvägslokomotiv, Stuten, så dock blev ett totalt misslyckande, varvid tanken på järnväg uppstod. En järnväg som skulle transportera både gods och personer och som trots att Munkedal kom att få en anslutning till Bohusbanan 1903 ändå bestod långt efter detta. Omlastningen till Bohusbanans normalspår kom att ske vid Bohusbanans station i Munkedal. Denna omlastning krävde dock mycket personal och på 1950-talet breddades därför Munkedals järnväg till normalspår. Bruket, som sedan hade uppförts, hade eldats med stenkol, fick under andra världskriget eldas med torv och ved, men övergick 1948 till oljedrift. Och inköpen av olja startade för egna behov men även för vidare försäljning. Nu kom det stora oljelevererande fartyg till Munkedals hamn och cisterner för olja uppfördes i hamnen. Det gick nu även oljetåg på Munkedals järnväg. Denna bison byggdes 1971, året då Munkens pappersbruk i Munkedal fyllde 100 år. Det byggdes i den östtyska fabriken Volkseigene Betrieb Lokomotivbau Karl Marx Babelsberg i Berlin. Lokfabriken var tidigare känd som Orenstein und Koppel och känd för sina mindre smalspåriga ånglok. VEB LKM, som fabrikens namn förkortades till, bytte 1974 namn till VEB Maschinenbau Karl Marx Babelsberg. Man kom dock att bygga lok fram till 1976. Efter murens fall 1992 upphörde dock företaget. Loket är av typen V10C. Loktypen kunde anpassas till ett flertal smalspåriga spårvidder. Och en variant för normalspår fanns också, typ V10B. Loket är en koloss för sin smala spårvidd. Drygt 5 meter långt, 1,8 meter brett och nära 2,7 meter högt. Vikten är på 16 ton. Motorn är en luftkyld rak 6 och är på 102 hästkrafter. Axelföljden är C och loket drivs som mekanisk kraftöverföring. Det ägs dock inte av Munkedals järnväg utan av Lommedalsbanan i Norge. Denna smalspårets koloss har dock använts i trafiken på Munkedals järnväg sedan 2010. Och innan det kunde igångsättas genomgick loket en renovering med bland annat nya lager för en av lokets koppelstänger och målning av loket. Det var länge sedan det rullade några normalspåriga järnvägsfordon på denna lilla spårstump. Och piren är det inte mycket kvar av heller. Och inte heller det stora pappersmagasinet som ännu för en 35-40 år sedan fanns här i hamnen. Inte finns det några cisterner kvar här heller. Naturen gör sitt bästa för att snabbt ta tillbaka det som en gång berövats denna. Vi kliver upp på loket och startar vår resa från Munkedals hamn och fortsätter uppåt längs den stigande järnvägen. Föreningen bildades 1983
och började med sin sommartrafik 1985. På den tiden var det treskensspår som gällde, då normalspåret låg kvar av militärstrategiska skäl. Loket går lite skakigt, men färden är trevlig och loket har en tydlig och klar instrumentering och även belysning i hytten. Det är tvära kurvor på banan. Tänk att det har gått normalspåriga fordon här. Här gick ett motorlok av den typ som hade liter av V3 hos SJ. Vilken syn det måste ha varit. Vi passerar nu under E6an. Här är ett mycket naturskönt område längs Örekilsälven. En älv där det går att fånga en och annan lax. Lite lok på laxen kanske? Passerar vi över Bohusbanan. När man ser brons bredd så förstår man att denna är byggd för normalspår. Nu ska vi stillbilder passera föreningens verkstad och vagnhall och stationen i Åtorp. Där bland annat stationshuset från Varp finns bevarat. Vi ska sedan ta oss mot Munkedals nedre. Här anslöt en gång ett spår från Bohusbanan och här i närheten håller tomten till. När föreningen kör tomtetåg. Nu är dock tomten inte hemma. Så befinner vi oss då vid Munkedals nedre, där det gamla pappersmagasinet ligger. Den enda byggnad som finns kvar från tiden då bruket använde sträckan ner till hamnen. En byggnad som idag inrymmer föreningens museum. Intill byggnaden fanns det ännu till för ett antal år sedan en trappa upp till Munkedals station. En trappa som en gång i tiden användes för passagerarutbytet mellan SJ och Munkedals järnväg. På den tiden persontåg ännu gick på Munkedals järnväg. Trappan var omtvistad och krafter inom kommunen ville ha kvar denna, medan SJ och senare Banverket var emot trappan och periodvis var trappan avstängd av säkerhetsskäl, då den ju ledde upp till bangården och inbjöd till spårspring. Slutligen försvann trappan då Trafikverket satte upp staket mot bangården i Munkedal. Intill Munkedals nedre går den ännu kommersiellt drivna delen av Munkedals järnväg, delen mellan Munkedals station och pappersbruket. Museet ska vi dock inte besöka, utan denna pärla sparar vi till ditt besök vid Munkedals järnväg. Förutom museet så bevarar banan en och annan hemlighet till, som du då får ta del av. Sådant som du bara kan se och uppleva på plats på denna lilla bruksjärnväg.
Bisonloket mullrar på och minns nog DDR. Bron över Bohusbanan minns kanske trycket från de tunga normalspåriga fordonen som en gång körde över denna. Och pappersmagasinet minns säkert gångna tider. Minns du nu Munkedals järnväg?